Hej och välkommen till en ny episod av Inferno Minds med Simon. Hej. Och som att jag dog förra episoden så vi ska antagligen gå till ett annat ställe. Ja, vi tar det högre nu. Ja, det där stället kommer vi behöva behöva typ som en kista där nere. Vi får gå med dit. En kista. Där. Var står den? Här nere. Ser du den? Där. Här borta. Ja. Ja, där. Ja. Kanske borde gå ner och skaffa den. Men om vi går rakt fram här nästa gång så borde vi nog liksom typ antagligen inte bara springa runt och lysa upp skiten. Vi borde nog vara fegisar och typ gräva runt i taket eller någonting sånt. Ja. Oh. Ja, ska vi gå in i cavet? Mellow Cavern, ja. Kom igen. Yeah. Har du lite facklor? För jag har typ inga. Okej, här. Det är en stack. Ja, just det. Vi gick en liten bit här bara för att se vad det var i slutet av förra episoden. Nu har vi inte spelat in. Nej, här är Sanna. Ska jag testa. Se om det är något. Vänta, kan jag säga nu? Okej. Jäklar, mycket. Jag tror... Det ser inte ut som att det är någonting där uppe. Det kanske är en fälla. Så vi kanske är på väg att dö just nu. Ja, vi skiter i det här, tror jag. Ja. Åh, det kommer läskigt om vi dör. Typ alla TNT i världen, okej. Okay. Wow. Supply ladders. Ett och två stacks. Vi kan, jag har enderpearlsen, så vi kan. Ja, men vi behöver ju komma upp sen också. Det är kanske lite farligt att göra. Oh my god, jag råkar hoppa ner. Shit, jag kommer upp. Wow. Oops. Risk it. Okay. Hur ska vi komma ner här? Ska vi ta stegar? Fast det blir ju... Egentligen borde vi ta ner och sen göra en pelare rakt ut med stegar på. Ja, exakt. Så det har du en ender pearl? Jag har en. Har du, hur många har du? Två. Så det är bara ett försök nu. I Sante. Hej. Lapisblock och seeds. Oh my god. Vete. Ja, det är nice. Och just det här är ju såna här så alltså man kan bara förstöra dem och få dirt. Awesome. Ja. Nu kan vi börja sätta upp farmar och sånt. Och nu är det bra att skaffa ben också så vi kan använda bone meal på det. Borde gjort lite shovels. Ja, vi kan ta detta senare. Ja. Jag lägger dirten här i ett fall jag dör. Okej, okay. Ja, jag borde inte hålla i seedsen. Nej. Ska vi göra pelaren med en gång? Ja, det kan vi göra. Okej, okay, du kan... Eller, hur mycket blocks har du? Jag har tillräckligt. Vänta, använd dessa sandbitar. Ja. Jag ser... Det är massa kol. Så, och där nere är en kista. Är det mycket skeletons? Nej. Nej, men det är kistor. Det är väldigt många kistor. Ja, bra. Kan. Du kanske kommer få en skeleton att skjuta på dig. Nej, okej, det är lugnt. Lugnt. Bara gå. Har du inga blocks? Ja, okej. Okay. Creeper. Enderman. Okej, okay, vi är typ uppe. Okej. Okay. Nice. Bygger bara lite runt här. Sådär. Ja. Kan lägga i ladder så. Så. Går ner. Okej. Okay. Nu är frågan. Ska vi springa runt och lysa upp allting? Eller bara ta oss i kissorna? Oh, det är glowstone här. Vi kan använda det. Det är asbra som torches. Ja,
Okej, okay, så det finns en kista här uppe till höger. Här är någon konstig håla också. Det kanske finns något här inuti, inuti den där kullen som vi är i. Eller som vi var på. Vilken är den här kullen? Kan jag... Okej, okay, just det, vi spelar på normal nu istället för easy, så att... Ja, så cave spiders skadar. Mhm. HP, poison. Så, jag tar inte så, jag tar så att jag har lite glowstone i alla fall, jag tar inte allt. Nej. Så. Börka. Så, jag har 26 glowstone och räcker ett tag. Har du tagit kistan? Nej, jag har inte rört den. Smite 5. Ta pilblärbenen. Bara skit egentligen. Ja, jag tar en ender pearl utifrån. Okej. Om vi kan hitta en creeper spawner som är lätt att göra en farm vid, så skulle vi kunna göra en farm vid den. Ja. Oh, wool, wool. Var? Där nere vänster. Oh, nice. Och du, du, jag är ganska säker på att någonting, att det finns någon sorts spawner i såna fall som kommer spana äckliga saker där nere. Eller så är det där bara en fälla, typ fake. För det här var lite simpelt. Ja, det var lite väl simpelt. Okej, det finns två kistor här. Men alltså, det ser ut som att... Den är lite platt. Ja. Ta maten. Vi borde faktiskt kolla ändå utifall det verkligen är riktiga. Ja, ja absolut. Jag tror faktiskt det är riktiga, men jag tror det är någonting konstigt som vi kommer att... Ja, vi får vara jäkligt försiktiga. Vi skulle kunna gå in och typ in här och gräva till den. Det finns en kista där borta också, där det är lite ljuset. Jag ser inte vad det står på skylten och står säkert bara något skit. Ja, typ potions 3 eller någonting sånt. Ja. Okej. Okay. Gräva mig bredvid. Jag har spindlar. Det är... Oh, shit! Jag kan inte hjälpa dig. Okay. Du får göra sönder där i... Det är lugnt, det är typ ingenting. Alltså jag tror inte att det är en wool där, det är väldigt simpelt då. Här. Springa ifrån, springa. Okej, spider. Jag dricker en regen ifall det kommer till så jag inte dör. Kolla om det är en wool. Det är pink. Jag menar, ja, du vet. Ja, pink. Vi springer ifrån. Ja, det känns... Jäklar vad lätt. Alltså jag tror att mitten är skitsvår. För alltså det här var jättelätt. Jag tror faktiskt att... jag vet inte vad jag tror faktiskt. Det där var konstigt. Det var väldigt simpelt lätt. Ska vi... Vi borde lämna våra ullar. Ja, vi borde. Åtminstone här uppe vid myceliumen. Ja, det kan vi göra. Sen kan vi borde kolla inuti den här grejen också och se om det är någonting här. Det kanske är typ något rum med typ kistor eller någonting. Jag vet inte. För det där var lite konstigt lätt. Ja. Tycker jag med. Hur många enderpearls har du? En. Ah, dang. Jag skulle kunna enderpearla ner där om... Finns inga endermen. Där borta är två. Jag kan sticka lite där och se om vi får något av dem. Okej, okay, gör det. Jag kommer... alltså jag vet inte. Okej, okay, jag kommer börja gräva in här. Bara för att se om det är någonting här. Ja, yeah, jag fick en. Nice. Jag har fan 4 stycken. Vad fan? Du har looting. Ja. Yeah. Wow. Shit, mitt tangentbord mår inte bra. Jag tror nästan bara gå bitar eller sånt. Ja, jag spelar lite till. Okay. Om det går. Bara inte göra det mitt när jag fightas.
Jag hatar det med trådlösa tangentbord, men jag hatar också trådade tangentbord, för det är så jävla jobbigt att ta med sig om man ska någonstans och är det i vägen, tycker jag. Så lite kablar som möjligt är skönt. Jep, alltså just nu har jag som att jag har en HDPVR och den har så jävla många kablar, och som att jag har mitt headset nu också, och bara det headsetet har 6 stycken kablar som går ut från en grej. Det är helt galet. Är det varför den 6 stycken? Är det 7.1 surround eller vad är det? Nej, det är, eller ja, jag vet inte vad det är. Det är en till Xbox-kontrollen, en till mitt headset, en till datorn, en till Xbox och en till, nej, 2 till datorn och en till Xbox. För att det, liksom, jag kan liksom sitta här och spela på Xbox och lyssna på musik på din dator samtidigt. I samma headset. Men vet du, har du HDPVR 1 eller 2? Det står inte någonting med 2:an. Ja, det är, nej, det är komponent, vilket är, nej, som gör det störande. Det är 1:an då. Ja, jag måste ha en jag måste ha en Elgato. Ja, de är bra. Ja, ta en Pro. Men det finns också det, vad heter det, Aver Media eller vad det heter, det man sätter i datorn i PCI. Okej, ska jag ändå på? Ja. Okej, hoppas inte man ramlar utanför. Lag. Laggade. Power miner 10 000 mina. Oh, då jag går inte där. Nej, jag slog dig. Ouch. Ouch. Och varför ska vi ha den för? Ja, det kan man ändå. Den här spindeln bara typ hoppar på mitt huvud. Laggar det mycket? Det laggar lite grann. Får lite såhär liksom lag spikes. Jag har ju världens sämsta internet, men... Heter det... Vad var det med din router? Jag har bara kopplat ur det helt och hållet nu för att kunna streama, för att den tillåter inte mig att streama i HD. Den bara liksom säger nej och så laggar det massor. What the fuck? Fan. Hej, vi går härifrån. Snälla. Ja. Oh my god, jag tror de där kanske var, det var meningen att de skulle spana hela tiden när vi var här. Akta dig, de är bakom dig. Okej, vi sticker härifrån. Akta lavan. Jävligt farligt. Vad spring, skit i dem. Vi går iväg från den spanen och spanar dem inte. Det är konstigt. Okej, ska vi lämna detta stället eller? Ja, jag tycker det faktiskt. Det känns inte som att det är så mycket. Nej, det ser inte ut som det. Det var ingenting i mitten heller, vad jag kunde hitta. Nej. Det här var konstigt. Okej, okay. Så... Ska vi gå tillbaka till det gamla stället där jag dog? Ja. Jag har väl inget val. För jag tror att den är intersectionen där. Förhoppningsvis i alla fall. Eller så missar vi den totalt. Det är en lava grej där som leder till någonting, tror jag. Den här lavan som går där. Den kanske leder till någonting och vi borde kanske kolla in det senare. Ja. Om den inte är i mitten så går vi hit igen. Ta med mig alla ladders också. Det spelar ingen roll att lämna det här. Det är ingen... så då 5 ull då. 5 ullar. Heter det 5 ull eller ullar? Man måste heta ull väl? Ja, 5 ull tror jag. 5 ull, flera... En ull, flera ull. Ullbitar. Ja. Ja, jag vet inte. Okej. Awkward. Winesen är lite läskig. Ja. Oförstörbar. Vi går och lämnar det i alla fall. Jo. Om vi någon gång hittar en liksom en riktigt bra typ iron pickaxe eller någonting, så borde vi lägga på typ unbreaking och fortune på den.
Och kanske försöka se om vi hittar en sån bok. Ja. Okej, vi har Dirt och Seeds nu. Just det. Ska vi ha en farm eller? Så kan den växa medan vi är ute på äventyr. jag tror vi har till med kakor just nu. Ja, det har vi. Jag har väldigt många kakor. Jäklar, det fanns ännu mer kisten. Ja, jag tror vi klarar oss. Har vi några regen ports? Jag har en instant health och en regeneration. Det var någonstans det fanns asmål, jag kommer ihåg. Vi borde stänga dit och hämta dem. Var? Jag kommer inte ihåg var, men det var... Jo, det var där vid Blazesan har jag för mig. Var det inte det? Nej, det vilken? Känns inte... Jaha, just det. Ja, kanske. Jag vet inte, för att... Ja, jag vet... ah, just det. Jo, det kommer jag nog ihåg. Det var någonting där som ja. Vi skulle gå och hämta senare. Jag kommer inte ihåg att tog jag, eller? Nej, jag tror inte det. Ah, ja. Eller så var man inte upp dem, som du säger. Ja, okej. Jag kommer inte ihåg, faktiskt. Okej, okay, redo? Ja, oh, nu kör vi. Vad gör du med torches? Har du torches? Ja. Okej. Okay. Ja. Ta den också. Ifall du behöver den. Ja. Rakt fram. Och nu får vi inte gå nära det där hålet. Där, nej. Där man hör massa saker förstörs. Och detta är monsterblock som ni kan se. Jag kan mina det och jag tänker inte göra det för att då kommer det saker ända. Oh, just det, jag kan åka denna. Stannar den? Nej. Nej. Jag har ingen minecart. Jag har en spring efter tracken. Wow. Där ligger en. Basic equipment ger mig minecart och träverktyg. Förra gången gjorde det inte det. Nej, command block ska jag vara av det eller något sånt. Squeeze. Oh, där var en till minecart. Ja, det var mest skit du fick, men det är ändå. Ja, det är ändå en minecart. Ja. Så vet jag vet så är det helt safe att åka minecarten, så du behöver inte vara rädd. Nej. Lägger folk till dig på Skype ofta? 24/7. Får, har du... Det var inte helt safe, du måste hoppa av innan för annars ramlar du ner. Okej, okay. Jag hann hoppa av tid. Men vad menar du? Vad skulle du säga? Varje gång någon lägger till mig på Skype just nu så kommer de upp i... Ja, där i liksom... Där, i senaste, ja. Ja, där man pratar med folk, vilket är superstörande. Ja. Och de har även gjort på min offentliga Skype, så innan kunde man bara klicka acceptera hela tiden. Nu måste man gå in på varenda, så min offentliga Skype är typ helt förstörd. Så man kan säga att Skype har blivit lite sämre. Det är jättejobbigt verkligen. Ja. Innan okay. Så kunde man liksom bara ha dem där uppe, så kunde man se hur många man hade fått också. Nu är de helt spammade. Okej, okay, så vart ska vi gå nu? Oh, vi stack till högra sidan innan och där kändes det ju. Det var väldigt mycket mobs där, så det kan vara något där. Okej, okay, jag är här nere. Okej, okay, spider efter dig. Spring. Okej, okay, region. Redan nu. Ouch. Ja, hastighet. Vad är det här? Akta, det är typ en okay. Ravin. Gå inte nära ställen där det är väldigt många... Oh my god, det var massa spawners där inne. Okej, ska vi ta oss in i detta huset här och typ faktiskt vara säkra? Eller... Wow, jag ramlade ner i raviden, skit. Okej, okay, jag är här nere nu. Och det här är konstigt träd. Wow. Speed skeleton. Dö inte. Nej, den var inte farlig, men den var jävligt snabb. Ska jag hoppa ner till det, eller? Nej, du kan stanna uppe. Bara dö inte. Och jag har min jävla... Jag försöker. Wow. Skeleton.
Det här stället är inte så datavänligt, för jag är inte på min bra dator nu så. Nej, jag är på en 30 frames just nu. Ja, jag med. Det är riktigt hemskt. Jag droppar alltid ner till det när om det fraps. Oh my god, så många speed skeletons. Jag har sprungit bort ganska långt nu. Jag tänker bara fortsätta springa och lysa upp så mycket jag kan. Men alltså, jag är fortfarande här uppe. Ska jag komma eller? Äcklig, tur jag fick den innan han slår mig. De vill. Wow, vad händer? Oh jag my kommer. God. Okej, jag kommer nu. Typ 15 stycken TNT bara sprängdes helt random. Jag skadades ingenting, men ändå så skrämde det skiten nu. Oh my god. Jag gick upp i ravinen. Jaha. jag kan komma till dig. Oh my god, jävla lag. Fuck. Jag kan inte röra mig på 30 spel. Shit. Jag måste sänka min... Jag använder min instantil. Alltså jag får rage på den här FPSen. Ja. Ta enda render distance kan man hjälpa något. Ja, gå ner till short och typ fast. Ja, nu har jag 60. Fan, sen. Jag gick ner till 30 och inte. Jag sänker ännu mer. Det är så jävla många skeletons. Var kommer de ifrån? Det känns som att de droppar ner från taket eller någonting. Kolla på dem! What the fuck? Så, ni hoppar. Oh, fy fan, skönt. Lägger det ingenting. Här, du kan se mig till höger. Höger? Där är jag. Okej, jag kommer försöka ta mig in här. Ja. Hur många pots hade du? Oh my god, hur många. Alltså det är sjukt mycket. Ja, det här kommer inte gå. Jag ramlade ner i en grotta med alla. Akta dig. Okej, vi springer därifrån, springer därifrån. Rape trainar dem. Om du spelar zombies, gör du det? Ja, lite då. Dang it, jag har ingen region kvar och jag är poisoned. Bara spring. Jag springer ut forskar nu Jag är fast. Jag är så död. Jag är så jävla död. Jag reggar inte ens. Nope, jag är inte död. Fan. Jag är på ett hjärta. Bara spring mot. Jag sitter fast. Jag satt fast i mig. Jag tror vi kommer behöva gräva under marken, kanske. Men alltså, om du bara springer så följer de inte efter dig. Eller de kan vara till dig istället. Och jävlar, det sprängs till en te. Ja, jag vet. Det är någonting där. Jag vet inte vad det är. Jag springer jäklar, Emil. Var är du? Det var witches. Oh my god, nej. Oh my god. Jäklar. Det här stället är inte roligt. Jag vet inte vad jag ska göra, för jag... Jag har gömt mig. Jag är inuti en glasgrej. Okej. Jag kommer börja gräva. Jag kommer gräva upp och försöka komma in till kistorna där. Ah, dang. Fan. Jag har inte mycket kvar av min stenpickaxe dock. Vad fan? What? Vad hände? Han kastar instant damage genom blocksen. Var det en sån här... Witch. Ah, fan. Okej, jag vet vad stället är, men... Jag spawnade i den gamla spawnen. Fuck. Vad är det här nu? Vad var det vi stack? Var är den inte sectionen igen? Var det rakt fram? Du måste gå i... Va? Du måste gå igenom till... För att det finns en väg att komma upp till... Lower Mines. Eller just det, byggde vi en väg? Det finns en väg som jag har gjort som vi hittade. Varför är det så jävla många creeper spawners? Okej, jag tänker gå och förstöra dem. Det blir inte längre. Vad var det vi hittade vägen? Dude, det är så många spawners här. Jag hoppas att det här är ett bra ställe, att det är bra saker här. Jag måste göra en ny pickaxe. Det kommer spana hundratals monster här nu, för de kommer bara fortsätta spana och ramla. Okej.
Jag kommer försöka förstöra dem. Det borde vara ganska bra saker här i. Det är som att typ 15 stycken spaner sitter och vaktar dem. Som spanar creepers, skeleton och cave spiders. Alltså vad fan var det? Var är du just nu? I det gamla stället. Alltså typ. Du måste gå in till. Du vet där vi hittade det första trät. Det finns ett hål i. Okej, det finns ett hål i taket som du kan gå in i. Jag kollar om vi har några blocks kvar här. Här har vi lite mat. Okej, jag tar ett svärd och lite armor. Säkerhet. Okej, käka mig lite mitt. Explodera inte. Mitt uppdrag här är att göra det säkert här. Oh my god, mycket saker. Okej. Okej, vad är det här och sen höger va? Ja. Jag tror. Vet inte om jag hinner till mina saker i tid. Den har gått en 2-3 minuter. Var var det någonstans? Är det svårt att hitta? Alltså om du springer till höger där du stod gömde in dig. Ja. Till höger där så är det. Alltså de är omöjliga att se för jag byggde runt mig. Men om du ser en massa witches så är det där. Jag vet inte om jag vill gå nära där. Nej, det tror jag inte du ska. Jag tror allvarligt talat att jag kommer dö om jag går nära där.